Det här är lite av ett läge jag får väldigt mycket frågor kring. Nära grin, tjockt gräs, en liten relativt lång bit att flyga bollen. Hur gör vi saker att tänka på? Tre tips, eller vi skulle kunna kalla det tre stycken drillar för att slå de här slagen riktigt, riktigt bra. Målet är trots allt att få bollen lyfta, komma upp på grin, inte rulla ut allt för mycket, ha flaggan nära mig och jag är mer ute efter att få en liten lyft i bollen som tar sig ur, men gör det så säkert som bara möjligt. Har du som jag spelat en hel del jobb så vet att det här lätt kan stanna kvar en meter fram, men det kan också lätt gå över hela grin här borta och bli ett problem på grund av det. Första tipset jag alltid delar med mig av är att välja en klubba efter slaget. Alltså hade jag legat på det här avståndet fast där det varit kort gräs. Så jag tror att vi tagit en nia till exempel och försökte rulla in bollen och bara studsa den lite grann, rulla en hel del. Men det senare blir om jag här väljer nia är att för att jag ska få fart nog för bollen ska gå upp, landa på det kortklippta och börja rulla så kommer det troligtvis ha alldeles för mycket fart för att stanna på grin överhuvudtaget. Därför gäller det att våga ta en mer loftad klubba och även om jag försöker slå ett slag som inte går skyhögt på något sätt kan jag ändå behöva använda mer loftad klubba för att fortfarande våga gå på bollen lite mer. Så att jag får den här tydliga accelerationen genom gräset vilket jag behöver för att klubban inte ska fastna och hugga fast i det höga gräset. Kan jag få den tydliga accelerationen då brukar jag också kunna få det här lilla lyftet och inte så mycket fart framåt. Så första steget och första tipset och det jag vill att du vänjer dig vid är att helt enkelt slå en lite mer loftad klubba ur de här lägena. Så att härifrån våga, jag har min 60 grader här nu som du kommer se när jag slår slaget. Tack vare att jag har mycket loft på klubban har jag en tydlig acceleration så lyfter bollen lite grann. Den kommer inte rulla ut allt för mycket. Det händer inte så mycket och jag kan lita på just det. Medan ju mindre loft jag hade haft här, ju mer behövde jag passa mig för att accelerera genom slaget och ju större blir felmarginalen. Drill nummer två, en annan viktig sak för oss är att när jag ligger i det här höga gräset så är det en väldig skillnad på att träffa marken som blir så viktigt för att få det här lyftet i klubban mot att faktiskt träffa gräset. Om du tittar här kommer vi se tydligt hur om jag svingar och bara nuddar grästopparna då skulle det innebära att när jag slår på den bollen så kommer jag bara nudda på, med den vassa kanten på bollen. Bollen kommer bara rulla framåt. Det jag verkligen måste komma åt här är ju verkligen att se till att klubban kommer ner hela vägen ner i backen. Precis som jag hade gjort om jag hade legat på tunt eller snarare lågt gräs. Det låga gräset gör det så mycket tydligt att nudda gräset och nudda också marken. Här behöver jag skilja på att bara grästräff räcker inte. Så jag måste hela vägen ner och samma sak där. Lugnt fint. Acceleration med en mer loftad i klubban. Klubban hela vägen ner. Det är det bästa jag kan göra. Sen får vi hela tiden lämna det till hur gräset och klubban integrerar med varann. Och den avslutar den lilla drillen. Om du verkligen känner dig osäker på det här slaget, är orolig för att du hugger fast eller orolig för att du skickar bollen över hela grinen här borta, räkna med ett hugg och slå ett eget hugg. Att istället för att det ska hända av en olyckshändelse, planera för det och använd det till din fördel. Alltså istället för att du står här och tänker att du ska slå igenom hela slaget som jag tycker är viktigt i ett normalt golfslag eller ett normalt närspelslag. Räkna istället med att du kommer att missa och låt det vara en positiv grej. Så istället för att du försöker slå lika långt åt båda håll, tänk att klubban faktiskt stannar upp här nere och bromsar i det höga gräset. Så du kommer se att för mig är det en längre baksving. Jag stannar tidigare. Men då begränsar jag farten jag kommer sätta i bollen. Vilket även om den får lite lyft. Inte får så mycket fart framåt. Dessutom det som kommer hända är ju att. Jag kanske blir säkrare på att verkligen nå ner. Som vi pratade om hela vägen ner till marken. Och inte stanna kvar i gräset. Och att jag kan lita på det mer. Så istället för att jag försöker slå igenom och bli osäker. Tänk oss att vi hugger ner klubban, stannar strax efter bollträff, låter bollen inte bara ploppa upp som jag säger, rulla ut lite grann och vi har ett ganska säkert slag ur det här läget. Så den kommer upp, eller så jag kommer ner med klubban i marken, jag får lyftet på bollen, den har inte särskilt mycket fart framåt, men det gör ändå jobbet jag vill komma åt. Kanske inte så mycket drill över den här videon men ändå några saker du verkligen behöver träna på. Och ett slag som jag tror att du, precis som så många andra golfare där ute, möter ganska ofta. Att våga ta en mer loftad klubba, att förstå hur vi kan komma åt bollen på ett säkert sätt. Och i värsta fall bara lära oss att hugga ut bollen. Kan spara oss väldigt många slag och dessutom bygga en stor del självförtroende i vårt närspel. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på mxbgolf.se och jag hör jättegärna vad du tycker om mxbgolf.se. Lämna en kommentar under och berätta vad du tycker. Jag lyssnar väldigt, väldigt gärna. Så länge för tack så mycket för att du har tittat.
Lycka till med träningen och kör hårt.